hittar jag smetana? I en källare, i Enskede. En gräddprodukt i Central- och Östra Europa samt Finland. Vilken produkt får man genom att ysta? Wallander-filmerna. Ost. Vassle är en biprodukt av... Gässle. Osttillverkning. Vad är aromsmör? Det är ett finare ord för fotsvett. Nej, verkligen inte. Smör smaksatt av kryddor, örtig eller andra råmämnen. Inga rätt, men tack i alla fall.